Alltså du vill rätt och slätt att det ska träna mig upp till att tåla mer fysisk kontakt, men väldigt gradvis är det som är poängen, så att jag kan, om jag har något som är lite värre än det med att bli ströken, för exempel att du klämmer mig och håller mig hårt, så kan jag börja med det efter att jag har vänt mig till den strykningen och kosningen och sånt. Är det så att du förstår att det ska liksom göra vanskligare och vanskligare ting?